känna att du hästar. Jobba hur länge som helst, hur länge som helst, vad som helst. Arbeta. Hela tiden. Arbeta på bänken. Bra. Fångar upp den igen med bänken. Håller rytmen liksom. Håller rytmen i galoppen. Bra. Håller rytmen i galoppen. Med bänken. Bra. Arbeta på bänken. Bra, Fanny. Låt den inte springa iväg bara. Håll i lite grann. Arbeta på bänken. Bra. Håll lugnt. Bra. Arbeta på bänken. Du jobbar mellan hand och bänken hela tiden. Jättebra. Arbeta på bänken. Mycket bra. Arbeta på bänken. Jättefint. Arbeta på bänken.